som gör sin första match på länge, alltså nummer 6 backen här med anledning av Granats avstängningsfrånvaro. Magnus Eriksson. Och här Schüller kan skjuta. Han lägger den mot Radetinac och så har vi Igor Bandy som gör sitt första allsvenska mål. Det har han väntat på i sin femte match. Djurgården 2-1. Musa Gurbanli. Wallin följs han där. Wikheim efter att det blir lite kalabalik. Magnus Eriksson passar till Radetinac som passar igen. Och så är det mål och det är Gurbanli. Igen, vilken succé! Han ligger bakom alla tre målen.